För man tycker jag har pannkaka och apelsin. Jag har tycker korvmacka, dricka och två bananer. Bananer? Är du inte riktigt klok? Man kan bli blind om man äter bananer på tåg. Nej. Jo, för en gång när vi kom från Spanien så åt vi fyra bananer och då åt det helt kolsvart, för det har min pappa sagt. Stopp. Ni får stanna här nu och stå kvar ordentligt i ledet till tåget kommer. Vi kommer in på denna sida så ni får akta er. Är det någon som åkt tåg förut? Jag har tåg 7000 gånger. Nattåg. Jaså, min son Anders han har åkt nattåg. Det kommer ju tåget, titta! Mimmi och Janna, skynda er över här nu för nu kommer tåg. Stopp kvar nu. Mimmi och Janna! Men då ska ni väl ha en liten slant också. 20 år, det kan du väl alltid göra av med, va? Sådär. Så ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Var är Thomas? Alla får ha en liten slant. Nu tar vi av det. Jag tar oss och tar ner. Titta, nu är det på tiden. Om ni sätter er lugnt på platsen så kommer jag runt och klipper er biljetter, okej? Okay? Upp och stå. Så. Upp och hoppa. Res er upp nu. Så kommer jag runt och klipper er biljetter. Jag börjar med det. Vad du hittar på, Janna? Säg inte det, min sköna dam. Det kan vara väldigt farligt att äta banan. Vad heter du? Kan ni konduktören vara snäll och hjälpa med bagaget upp på hyllan? Han är ju lite kort i rocken och så de här äggen också till min lilla syster. Äggen till lilla syster, jag ställer honom. Ja, så rätt liten är jag ju inte. Hon är yngre än mig, men hon är stor och tjock. Ja. Hon borde äta mera ägg. Men äggen på landet, de är ju så smutsiga och fula. Så jag brukar ta med mig lite från stan som är rena och fina och kontrollerade. Konduktören kan själv se att de är kontrollerade på det där märket där uppe på. Jag skulle hellre vilja se på biljetten om det går bra. Biljetten? Jaha, biljetten. Ja, här. Varsågod. Tack för det. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Vem var näst? Jesus! Det är en fin hund. Snälla är de också. Jättesnälla.
Ja, tänk att en hund också kan heta Bertil. Vad roligt. Nej, nu får ni sluta. Där satt faktiskt vi. Ja, nu sitter vi här faktiskt. Flytta på det. Bort med alla tjejbaciller. Just det. Bort med alla tjejbaciller. Hör ni unga, nu är vi faktiskt snart framme i Borås. Och då är det bara en sak som jag vill att ni ska komma ihåg redan nu, du också. Och det är att vi får titta på djuren i djurparken hur mycket som helst. Men vi får absolut inte mata djuren. De kan nämligen bli jättesjuka. Fröken, inte av mina mackor, för de har min mamma gjort. Hon jobbar på restaurang. Ja, jag tror säkert att ni allihop har jättefräscha och jättegoda smörgåsar. Det är bara det att det är människomat. Människor äter människor. Vi står ju på dig. De här är ju kokta. Ja, naturligtvis. Trodde du jag skulle ta med mig råa ägg till min syster? Nej, de här är kokta i precis 6,5 minuter. Tack ska ni ha. Tack, tack. Tack ska ni ha. Tack, tack. Varsågod. Nu får du sönderslagna ägg till din lilla syster. Titta där!
Det där är ju antilopen. En sån skulle jag vilja vara. Det är det ju redan. Men hörru, Gertrud, vad skulle du vilja vara för djur om du fick välja? Åh, jag vet inte faktiskt. En kamel kanske? En kamel? Nej. Jag skulle vilja vara en kamelfröken. En struts skulle jag vilja vara. En struts? Ja, de är så stiliga tycker jag. Ja. Vill du också vara en struts? Ja. Är det ingen som skulle vilja vara en noshörning? Ja! En zebra! Ja, titta, där går zebrorna. Titta så fina de är. Och giraffen är där borta. Har ni sett giraffen har mat i träden? Kommer väl ihåg nu att ni får ge djuren någonting? Ja! Har ni sett vilken lång hals den har? Nej, Mimmi! Gör inget, han kan få den. Ja, men vad ska din mamma säga? Hon blir nog galen. Men tänk på pappa som har stickat den. Yeah.
aldrig gå. Då kunde jag blivit lejonmat, förstår du? Vad är det på vår ruska? Jag skulle ha hämtat Mimin på lekis för 5 minuter sen! Well. Jag tror jag skulle vara ett lamadjur istället. Ja? Är det ingen som skulle vara ett lamadjur? Var det? Var det ungarna? Nu kom ni barn! Kom ni barn, skynda er! Skynda er nu allihop! Tjena, du, har du sett några ungar rusa ut från lekis? Jag skulle ha reda på alla ungar som rusar ut in från lekis, ska jag inte få göra något annat. Vad fan, du är alldeles tomt, hela lekis är ju borta. De kommer säkert till rätta tyvärr. Men ta en reka och lugna ner dig med lite. Du, Elin har verkligen inte tid för några privatbesök. Här springs alldeles för mycket. Vi har otroligt mycket att göra nu när vi har startat vår nya cityland. Bara några sekunder, det är viktigt. Då får du komma tillbaka när hon har rest. Är du fortfarande hungrig, Anders? Jag tror du har ätit upp din matsäck. Det har jag också. Men vad är det då du har i ryggsäcken? Du har väl inte tagit något? Jag har inte tagit. Anders är stulit en apa. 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 Mimmi är ju borta. Hela lekis är borta. Har du glömt det? Vadå för något?
Att hon skulle till djurparken idag. Du gjorde ju själv massäck igår kväll. Har du redan glömt det? Hon kommer tillbaka från klockan 6 ikväll. Fyra personer. Ja, tack. Vad får du lov att vara? En sjötunga Walewska. Och sen ett sånt där fint vin som händer. Dricker. En pyttipanna då, ja. Den är från igår. Och så en Ramlösa. Från igår också. Inte klokt. Kan vi säga vad du har i ryggsäcken? Snälla Anders. Jag tror det är en orm. Uff, hej Anders. Ny på Stina. Biljetterna, tack. Här luktar rosen i sand. Nej Anders, nu får du faktiskt vara nog. Nu får du tala om vad du har i den där ryggsäcken. Jag kan berätta för konduktören. Man tackar. Små förtroenden är det bästa jag vet. Är det till salu? Du, jag bjuder 5 kronor för rubbet. Okej? Okay? Det här kommer att bli mums. Ja, för min mammas rosenbuskar alltså. De behöver en rejäl vitamininjektion. Stick, jag är allergisk. Att du inte kan få. Ja, men man kan väl få önska sig. Ja, det kan. Hej då, Timmy. Hej då, Anders. Anders, vänta. Vad var egentligen i ryggsäcken? Elefantskit, såklart.